Vårt arbete med coronaviruset och covid-19 har tre fokus. Dels så handlar det om att stötta sjukvårdsmyndigheter med utbildning, hälsoinformation och infektionskontroll. Och sen så handlar det om att öppna och driva specifika projekt fokuserade på coronaviruset och vård av patienter med covid-19. Men sen så handlar det också om att upprätthålla existerande projekt och att ge grundläggande sjukvård till människor i nöd, att fortsätta med det. För att kvinnor föder fortfarande barn och människor drabbas fortfarande av sexuellt våld och väpnade konflikter och människor insjuknar i infektionssjukdomar som HIV, tuberkulos och lunginflammation. Och i oktober i år så hade 37 000 människor ungefär dött i hela Afrika av covid-19. Och det kan jämföras med år 2018 då 10 gånger så många, 380 000 människor dog av malaria enbart i Afrika. Så det här visar ju att vi måste kunna hantera både effekterna av coronapandemin samtidigt som att vi ger livsviktig sjukvård till människor med andra sjukdomar och tillstånd än covid-19. Den 27 januari i år, 2020, så startade vi vårt första corona-dedikerade projekt i Hongkong. Det var här var 3 dagar innan Världshälsoorganisationen utlyste globalt nödläge och sa att coronaviruset var ett internationellt hot mot människors hälsa. I Hongkong så bistod vi med hälsoinformation till flyktingar, asylsökande och städpersonal. De flesta projekt där vi arbetar med coronaviruset och covid-19 så är det integrerat i de projekten som redan existerade. Men på vissa platser så har vi också startat nya projekt, som till exempel i Tjeckien där vi jobbar med infektionskontroll på äldreboenden. I Europa har fokuset främst varit psykologiskt stöd till vårdpersonal, infektionskontroll, hälsoinformation och vård till personer på äldreboenden och till personer som tillhör sårbara grupper som till exempel hemlösa och människor på flykt. I resten av världen har fokuset varit lite bredare. Vi finns på plats i flyktingläger och där människor hålls i förvar. Vi donerar syrgaskoncentratorer och skyddsmaterial. Vi är med och skapar och implementerar protokoll för att kunna vårda patienter med covid-19 och vi startar intensivvårdsavdelningar för att kunna vårda patienter med covid-19 och vi ger psykologiskt stöd via telefon och mycket, mycket mer. Men som vanligt så är det behoven som styr där vi startar projekt. Så vi startar alltid projekt där vi ser att det finns ett behov och där vi ser att vi kan hjälpa till.